Hej, det här är Andreas på Vreta Kloster Nanobryggeri. Idag så ska vi brygga den öl vi släpper på Systembolaget 1 september. Vi bygger upp lagren så det finns tillgängligt. Det är Sankt Helena, en mörk belgisk stark ale på 8,8%. Och jag tänkte visa lite grann hur det går till i ett av Sveriges mindre bryggerier när man gör öl. Först kan vi se här att jag väljer att fylla upp bryggverket med vatten. Inte konstigt, men det här tar ett tag. Ibland kan man fylla upp vattnet dagen innan och ställa in en timer så att det är varmt och redo att mäskas in när man kommer in i bryggeriet. Men just idag så tar vi en lugn söndag och gör allting på samma dag. Så här fyller jag upp vatten, 230 liter i det här bryggverket som ska resultera i ungefär 180 liter öl. Ibland lite mer, ibland lite mindre, beroende på hur bryggningen har gått. Jag har även hällt i en del mineraler för att få vattnet att vara av den kvalitet eller med den profil som jag vill ha för att få fram de smaker jag ute efter just den här ölen. Så lite olika typer av salter, mineraler som är tillsatt. När bryggverket är uppfyllt med vatten så kommer jag sätta på värmen för att värma upp vattnet till dess första temperatur den ska möta när jag mäskar in. Ja, nästa moment som vi gör parallellt med att vattnet värms upp är att vi ska krossa malten. Så då är det bara att ladda upp med de, i det här fallet 42 kilo malt som vi ska ha i det här bryggverket. Här har vi laddat upp med lite vete, puffat vete, som är en viktig del i just recept på Sankt Helena som vi kan se här. Den öl vi tillverkar idag och som här står i och efterjäser öl som jag bryggde för ett antal veckor sedan. Vi bygger helt enkelt upp ett lager för att kunna möta den initiala efterfrågan när ölen släpps på Systembolaget. Så att krossa malt, det är inte så mer konstigt än att man sätter på. Lite oväsa blir det. Och malten åker sen då ner. Så här ser det ut i ungefär 45 minuter kommer det fyllas på olika sorters malt här som utgör receptet för just den här ölen. När vi har krossat den första sorten malt, eller snarare det var omältat vete, puffat vete, så krossar vi nästa maltsort som är en specialmalt, en karamellmalt av mellanmörk karaktär som bidrar till ölen med en tydlig sötma, viss brödighet och maltighet. Nästa steg i processen, nu när vattnet är uppvärmt, i detta fall till drygt 50 grader, det är att hälla i all malt och röra om och tillse så att det inte finns några klumpar alls i malten. Ja, här har vi hällt i delar av malten, det tar lite i taget och det gäller då att röra om. Man vill inte ha några klumpar, för om det blir klumpar så blir det som så att all malt inte nyttjas fullt ut när det blir dags för mäskningen här. Syftet med mäskningen, som den här processen heter, det är att extrahera stärkelsen från malten. För det är stärkelsen som i sin tur sen kommer att ombildas till alkohol under jäsningen. Så det handlar helt enkelt om att man vill ha ut socker ifrån malten. Det är det mäskningen handlar om. Ja, då har vi mäskat in, eller degat in, all malt här. Som vi kan se så är det som en liten gröt. Och malten ligger då i maltpipan eller maltröret som står, som man kan se, som en insats i bryggverket. I botten finns en perforerad plåt. Och nu ska vi lägga på en perforerad plåt till för att kunna låta vattnet cirkulera genom malten för att på så sätt få fram sockret eller stärkelsen ur malten på så bra sätt som möjligt. Först lägger vi på en filt på malten som täcker och ligger ut överallt på kanterna. För att sedan lyfta på en perforerad plåt som läggs på ovanpå. Som i sin tur sedan förankras med skruv. För att och när skruven är påsatt så lägger vi på en till sak här som är till för att hålla fast hela maltpipan eller maltröret när vattnet börjar cirkulera. Så vi lägger den som en stabilisator. Och även den sätter vi fast med en skruv så att det fastnar.
Sådär. Ja, då är det så att vattnet börjar cirkulera. Pumpen pressar upp vatten underifrån, in i maltpipan. Det pressas upp genom malten för att sedan åka ner på kanterna. Och sen återigen pressas upp igen genom maltpipan. Så här fortsätter det sammanlagt 1,5 timme ungefär i olika temperaturnivåer. Vi börjar på drygt 50, vi går upp till mitten i 60 någonstans och sen går vi upp över 70. Så 3 olika temperaturer, en stegmäskning som det kallas, för att på så sätt få ut så mycket stärkelse som möjligt ur malten. Och med temperaturen styr man också vad man vill ha på profil på ölen. Det handlar delvis om hur mycket stärkelse man ska få ut, vilken typ av stärkelse som jäser ut olika mycket. Den här ölen vill vi ha en tydlig maltprofil på och därefter sätter vi då mäskschemat. En viktig del handlar också om att styra vilket pH-värde man får på vätskan här i. pH-värdet styr väldigt mycket hur väl man får ut stärkelsen i malten. Och vi vill ner på ett pH-värde någonstans runt 5,3. Och utifrån maltsorterna vi haft i så räknar vi ut hur mycket laktol vi kan tillsätta som kan jämna ut pH-värdet. Så vi tillsätter i det här fallet 0,5 deciliter laktol för att få det pH-värdet som vi vill ha på just den här mäskningen för just den här ölen. Ja, och så när mäskningen är klar så kan vi se att det har blivit en mycket trevligare, mörk, genomskinlig färg på det hela. Så nu har alla sockerarter dragits ur, eller inte alla men stora delar av det. Så att nu ska vi plocka bort lite saker och hälla på lite mer vatten för att suga ut lite av det sista stärkelsen i malten. Det vill säga så kallad lakning. Så vi ska snart visa hur lakning. När vi var klara med mäskning här så har vi höjt upp hela maltpipan så att allt får rinna ner genom malten. Allt som fanns ovanpå så åker det ner i grytan. Vi har även förvärmt 30 liter vatten här som vi ska ha och hälla på toppen av maltpipan, så kallad lakning. Just med den här typen av bryggverk så behöver man inte laka så mycket, så vi lakar den här 30 liter. Vi har värmt vattnet till 83 grader och under sin resa genom slangen upp hit så kommer graderna gå ner något, så vi hamnar någonstans runt 78 grader när det ligger här uppe på plåten. Så återigen, vi kallar det här för lakning och det är ett sätt att få ut det sista eller delar av det sista av stärkelsen ifrån malten. Då väljer vi här att pumpa upp det hela så kommer det rinna igenom maltpipan och rinna ner i grytan. Ja, nu har vi hällt på allt lakvatten och det sista rinner ner genom malten in i grytan. Nu kommer det här få stå här och rinna medan grytan kokar upp det hela upp till 100 grader så vi får lite kok, för nu ska det här koka så småningom i 1,5 timme, vilket vi återkommer till snart. Samtidigt så förbereder vi en nästa ingrediens som ni ser här, som är maltsirap. Det är så att när man gör en öl som är så pass stark som många av dem vi gör i det här bryggeriet i belgisk stil, så kräver det maltmängder som inte bryggverket klarar av. Och då tillsätter man innan koket maltsirap. Man kan säga malt i rinnande form för att kompensera och få upp styrkan på ölen. Det påverkar inte smaken nämnvärt mot om man skulle ha vanlig malt i ett större bryggverk. Men det är viktigt att få med för att få upp den styrka och den profil på ölen som vi tänker oss att vi ska ha. Ja, då har vi tagit bort maltpipan. Vi låter det hela koka upp. Och maltpipan är ju då full med det som kallas drav. Det är alltså restprodukterna från bryggningen. Det passar utmärkt som djurfoder. Man kan baka med det. I dagsläget skickar vi det här med gröna linjen med kommunen så att det bränns upp och blir till energi. Men när vi expanderar snart här till hösten så hoppas vi kunna hitta någon bonde som är intresserad av att ta våra drav som då kommer vara i mycket större omfattning som djurfoder. Så det kan återanvändas istället för att brännas upp. Så nu står vi här då och är redo att försöka få det här till kok.
Vi har några grader kvar i våra kokar. Och när det väl börjar koka så kommer vi slå ner det här skummet så att det inte är något skum, för då är risk att det kokar över. Och sen ska det här få stå och koka i sammanlagt 90 minuter. Och under de 90 minuterna kommer vi tillsätta humle bland annat. Och vi återkommer till det lite längre fram i denna lilla sändning. Då kokar vörten för tillfället. Syftet med att koka vörten är för det första att desinficera den, att döda alla bakterier som eventuellt kan finnas där, som kan förstöra jäsprocessen och smakerna. För det andra så är det att minska volymen av vörten, det vill säga att få det mer koncentrerat så att det kan bli starkare helt enkelt, ölen i alkoholstyrka. Man kokar också vörten för att under processen kunna tillsätta olika saker, framförallt humle som de flesta säkert känner igen. Humle har som syfte att bidra till att balansera den sötma som kan uppstå från malten, men även att bidra med olika typer av smaker, det är delvis beska. Den kan bidra med olika typer av aromer och fruktighet och så vidare. Inte minst märker man av humlens roll när vi tittar på ölstilar som ipor och dubbelipor. Men i öl i belgisk stil som vi ägnar oss åt i bryggeriet så är det ganska lite humle som hälls i relation till ipor. Syftet med humlen här får att få rollen i att balansera sötman något. Så vi häller i väldigt lite humle. Och just i den här ölen, Sankt Helena, så har vi väldigt, väldigt lite humle. Det har syftet att bara balansera maltsötman något. Vi vill snarare att malten ska få första rummet eller maltsötman i ölens smak. Men också det som produceras, de smaker som kommer fram via jäsprocessen. Så vi har i humle när det är en timme kvar av koket för att ge lite beska. Vi har också i humle när det är en halvtimme kvar av koket och ungefär 15 minuter. Ja, då har det kokat i en timme. Det är dags för nästa humlegiva. Jag sa tidigare att humlen har flera olika funktioner. Det är en sorts krydda kan man säga. Ett par funktioner jag inte nämnde var att humlen också bidrar till längre hållbarhet. Och i viss mån till ett klarare öl. Och så då häller man i. Det här är näst andra humlegivan. Så låter vi det vara och koka den sista halvtimmen. Ja, då har vi precis hällt i den sista humlegivan. Vi har bara knappt 15 minuter kvar av koket. Då kommer vi även hälla i lite granulat. Som är ett medel som används för att koagulera proteinen. Klarna upp helt enkelt ölen. Vi vill också vid den här tidpunkten tillsätta lite socker. I många belgiska ölstider har man candysocker som kan vara både i form av kristalliserat, mörkt eller ljus socker. Men också i form av candysirap, brinnande socker och olika grader färg. Dessa bidrar med både smak och höjer också alkoholstyrkan. Vi har i den här ölen ganska lite socker i. Vi vill att malten ska ha första fiolen, första platsen i smakerna. Men vi har i lite socker som ser ut så här, candysirap. Ganska mörkt, bidrar med tydliga smaker och mörk frukt. Speciellt i öl där man har ganska mycket av sådant. Det har man kanske till exempel i ölsorter som belgiska kvadruppels. Så det häller vi också i nu. Vi kommer också om några minuter hälla i lite näring för gästen, gästnäring. För vi vill att gästen när den väl hälls i så småningom kommer att få bästa förutsättningar för att jobba hårt. För att omvandla stärkelsen, sockret i ölen till alkohol. Ja, då är det färdigkokat och vi håller på att kyla vörten. När det är dags att kyla vörten vill man ha den kyld så snabbt som möjligt. För oss brukar det ta en och en halv timme ungefär. I den här processen så är det väldigt viktigt att man inte berör vörten med någonting som inte är desinficerat. För det är väldigt lätt att få en infektion i ölen som kommer göra att det kommer smaka tråkigt. Så vi har alltså kylning på den här genom att vi har gardena-kopplingar fastkopplade på utsidan. Så vi kör alltså vatten genom ytterhöljet på bryggverket. Som går ut och in borta vid vattnet. Och sen har vi samtidigt en så kallad whirlpool där vi cirkulerar vörten mot sols. Som gör också att allt bös, alla fällningar samlas i mitten av bryggverket. Så att när det är dags att pumpa över det här till jästanken så slipper vi få med oss all mycket av humleresterna och annat som vi inte vill ha in i jästanken. Ja, då är det så att vörten är kyld. Ganska mycket.
Så då passar vi på att föra över vörten via pump. Då har vi en slang som är desinficerad som vi kör upp här. Och så för vi över vörten. Den här jästanken är också desinficerad, för här får vi inte ha några bakterier eller någonting som kan förstöra ölen. Under bryggprocessen vill man aldrig ha in syre i ölen i princip, för det kan göra olika felsmaker, så man ska inte plaska ha sig. Men just nu får man plaska hur mycket man vill, för att syre är viktigt för att jästen sen ska kunna komma igång. Så i det här momentet så vill vi ha in mycket syre i vörten, för att sen när jästen tillsätts så får den mycket arbetsutrymme och energi att göra sitt jobb. Då är det dags att hälla i jästen i det hela. Nu har vi fyllt upp. Vi har kylt ner det till temperatur som vi vill ha när vi pitchar vår jäst. Och så häller vi i. Och mängden jäst styr vilken smakprofil vi vill ha. Vi vill gärna ha ganska lite jäst i relation till mängden vört, för att det påverkar smaken på ett sätt som vi tycker blir godast. Så allting spelar roll, både ingredienserna, mäskningen, lakningen, vörtkokningen, kryddningen, jästningen, mängden jäst. Och just jästningen spelar väldigt stor roll vilken temperatur man har, och inte minst på öl i belgisk stil. Temperaturen påverkar starkt vilken typ av smaker som jästen utvecklar, om det ska utvecklas mer eller mindre fruktighet, mer eller mindre kryddighet. Så därför är det viktigt att kunna kontrollera temperaturen på jäsningen exakt, så att det inte hoppar upp och ner utan håller samma temperatur och följer den temperaturökning som jag som bryggare vill ha på just den här ölen. Så att många saker spelar roll för vilken slutprodukt vi får. Ja. Då har jag ju visat hur bryggdagen ser ut. Idag har jag bryggt Sankt Helena och berättat lite grann om hur det går till i bryggeriet. Och jag har precis öppnat och ställt en flaska här bara för att visa hur den ser ut när den är färdig. Den här batchen som jag har hällt upp här håller på att efterjäsa och ska efterjäsa ett par veckor till innan den är redo för leveranser. Men som ni kan se så är det en ganska mörk öl. Inte svart, men mörk öl. Den har en tydliga smaker från malten, maltingsötma, och den har även en tydlig fruktighet som kommer både från malten men även ifrån jäsningen och den belgiska jästen som vi använder för den här ölen. Och etiketten som vi kan se här, det är en konstverk av en lokal känd konstnär som heter Louise Hävre, som gör väldigt vacker konst som vi har ett samarbete med. Vi tycker att etiketter ska prydas av fin konst, så vi samarbetar med ett antal lokala konstnärer. Och det här är då Louise Hävre och hennes konstverk Bortom nuet. Den här ölen kommer finnas på Systembolaget att köpa i Linköping, men även beställningsbar i enstaka flaskor till hela landet från och med 1 september. En belgisk mörk stark ale på 8,8%. Med namnet Sankt Helena.